finaldagen i Mantorp är avslutad och race 1 startade för sjunde plats och hade en otroligt snabb bil och vi gjorde några små ändringar precis för sista racet för att anpassa bilen för banan och det var precis det som behövdes så jag kunde köra upp mig och vinna det racet efter många härliga fighter genom fältet och sen race 2 så startade jag lite längre fram, startade 4 och hade ett bra race, hade en tuff fight med Mattias Andersson men kom aldrig riktigt förbi honom och såg att jag hade Robban precis bakom mig i mitten av racet men sen fick han något problem så det var bara att ta bilen i mål som mästare. Jag är otroligt stolt att kunna vinna mästerskapet och stort tack till teamet som har levererat en bra bil genom hela säsongen och vi har verkligen kämpat för varje poäng som vi har tagit till slut och det har varit en tuff och turbulent säsong men i slutändan så står vi här som segrare och det är mycket till stor hjälp av teamet som aldrig gav upp och bra teamkamrater som visar vägen på kvalet igår och det känns otroligt, otroligt bra att avsluta säsongen så bra som vi gjorde med två vinster i Rudskogen och en seger på race 1 i Mantorp så nu ska vi ta en bra fest ikväll och ska vi verkligen njuta av den här segern.